Sol, sol, sol. Det är midsommarafton idag. Fredag. Thomas och simmar i Älvsjöpihan. Sommaren är raxig i vattnet. Eller hur? Ja, visst. Nu är sommar. Det är skönt. Jättesol. Det är skönt. Skönt i sjön. Det är lite kyl, men det är nästan uppfriskande. Mhm. Det är inte obehagligt kallt. Nej, men det är ju sol. Det är bara fräscht. Mm. Jag vänder häråt. Det räcker så. Inte bakom nu. Glad midsommar! Nu ska vi till Almenäs. Ska träffa tjejer. Hi, hi. Hi, hi. Sana ganito rin kalit sa Alex. O nga no, ang bilis ng panahon. Negra mo tayo nito. God midsommar, mina darling. Morning. Nagsisigandahan dilag na may mga bulaklak sa ulo. O Joyce, Sabong! Sabong! Glad midsummer! Glad midsummer! Ay si friend, huling-huli na kain ng watermelon. Mama mo, hali nagkape. hello, nagkape na kami. Masarap yung kapil eh. Watermelon? Benta-benta? Nej, nej. Picture muna tayo. Ay, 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 ay. Så går vi runt kring en midsommarsång. Midsommarsång. Så går vi runt kring en midsommarsång. Tidigt på torsdag. Trevligt. Ja, det är borta vid bollplanket. Och då låter det så här. Och ropar. Och ner och upp. Ner och upp. Okej. Hey, Rax. Nabilat. Na-late man to. Saan galing? Yung mga pagkain na kinakain namin. Hindi nga. Hello, Santa Ben. bells. Ito pa rin. Darling man dyan. Gutom na daw, kakain na daw. Ayan na. Hallå? Vad sitter igen? Visst du, det är till dig då. Jag ångrar inte, men det var jag som kom. Ja.